Shade 32 en bil har efter tiden 10 sekunder kört S av 10 meter. Efter 5 sekunder är hastigheten 20 meter per sekund. Beskriv detta matematiskt med funktionen S av T. Så S av T är lika med i meter. Så jag skulle kunna säga att T är tiden bilen kör och Y är sträckan. Så att om vi pratar om 20 meter per sekund, alltså förändring i S av T är lika med meter per sekund, då pratar vi om hastigheten då. Hastigheten. Så pratar vi om S prim av 5, så efter 5 sekunder så har man bilen har hastigheten 20 meter per sekund.